Cadê? Olha aí, gelo. Okay, it's out of the building to get shit, cycle, look. Nej, jag vill inte se. Nej, men jag vill inte se den. Tack. Är den pluppar, ja? Nej, jag vill inte. Jag vill inte se. Jag tycker den pluppar. Nej, jag vill inte se. Tack. Jag klarar mig. Är det en plupp? Nej, Lars. Ja. Ja. Nej, men skicka det till Mattias istället. Han har sett det redan. Va? Han har sett det. Nej, spelar ingen roll. Jag vill inte se den. Hörs allting du säger nu? Va? Hörs allting i kameran? Och men filmen? Vis- men visar. Ja, det är bäst att sluta prata, eller hur? Det stör hela tiden. Ja, det är som stör mig. Nej.